Vi ska ha en prisutdelning här av ett stort, fint pris, nyinstallerat pris som heter The Golden Logger. Golden Logger är ett pris som ges till en skogsentreprenör som har utmärkt sig genom att bygga upp ett företag med god lönsamhet på lång sikt och med god personalpolitik. BS Skogsentreprenad i Sala titeln, årets Golden Logger. Det pratas så mycket i branschen om att det är dålig lönsamhet bland skogsentreprenörerna och vi tyckte att det är lite synd att det ger en så negativ bild och därför så ville vi lyfta fram lite positiva exempel. Grattis, hur känns det att ha fått det här priset? Ja, det känns jättebra. Hedrande är det faktiskt. Jätteskoj. Vi har väl våra anställda att tacka för det här priset. Det är ju Lena och jag som mottar det, men det är ju alla vi 15 tillsammans som är delaktiga i priset. Annars skulle vi ju inte stå här. Vi har ju en god och noggrann uppföljning på ekonomin då kontinuerligt. Och sen försöker hitta det arbetssätt som ger bäst resultat för företaget då. Hållt på länge, har en stor bredd på uppdragsgivare, har många ben att stå på. Och framförallt då duktiga chaufförer och duktiga anställda där vi är ett bra gäng som jobbar tillsammans. Jag hoppas och tror att de ser inte Lena och mig som kanske, de ser oss mera som arbetskamrater än arbetsgivare egentligen, gissar jag.